Ja, mitt i fairway. Bra, Hugo. Ont i. Fort igen! Nej. Var det den? Ja. Kommer man ner dem eller? Erik Eriksson. Bra Henke, mitt i banan. Kanske bunkerna. Snyggt. Fort igen! Snyggt! Fart av skogen! Lycka till grabbar! Varsågod. Onti, William Wilén. Snart legend här på klubben. Sky it and you buy it. Mitt i banan fast högt som fågeln. Där har han. Bra. Där ja. Olle Andersson. Emil Andersson menar jag. Snyggt. Nästan. Ja, träknack. Emil, nöjd? Bra. Pontus Johansson. Snyggt. Inbland, ja, det klarar sig mitt i banan faktiskt. Snyggt. Ja, lite snett. Lukas Alder. Snyggt! Mitt i banan, Luke. Snyggt! On tee. Rickard back tee Zetterström Elite. Fort igen! Ja, otur. Rickard, lycka till då. Du ska gå från back till alla hål då. Lycka till.